eftersom vi är här ikväll och ni kanske inte alla vet vilka vi är som står här på scen. Men vi kan ju, eftersom vi spelar in det här för Jazz TV då, kan man ju berätta för Jazz TV vilka det är som står på scen. Jazz TV fyller ett år. Det firar vi med ett program med Nils Landgren Funky Unit från Nefertiti i Göteborg. Nu ger vi också alla nya abonnenter första månaden för halva priset. För bara 39 kronor får du närmare 50 exklusiva svenska jazzkonserter i full HD. Vid betalning skriver du Jazz 2019 som kod för vårt erbjudande som gäller fram till 31 januari. Dessutom får du pröva vår tjänst gratis i 3 dagar. Följ med Jazz TV på ett nytt spännande jazzår där du får en nyinspelad svensk jazzkonsert varje vecka.